Tar din städning för mycket tid? Skulle du vilja ha en ny dammsugare? Det är inget fel på din dammsugare, men hur är det med munstycket? Även till nya dammsugare som du köper idag så är inte munstyckena vad de borde vara. Borstarna som sitter på samlar damm och blir snabbt ohygieniska. De sopar allt damm framför sig så att du måste vicka dig fram. Ofta är de också tunga och klumpiga och kommer inte åt där du vill. Dina lister kan lätt få fula märken av munstycken och för att komma åt längs listerna och inne i hörnen måste du ofta ta av munstycket. Vad som behövs är ett Twinner, ett nytt svenskt munstycke som förbättrar och förenklar din städning. Twinner har inga opraktiska borstar men dubbla insugningskanaler och tar med sig allt i sin väg. Den har låg profil och kommer åt där du vill komma åt och den lämnar dina lister fläckfria. Dessutom har Twinner insugningskanaler från sidorna vilket gör att du inte behöver ta av munstycket för att komma åt längs listerna och in i hörnen. Twinner suger från ovansidan vilket skapar ett vakuum som ger hög sugförmåga genom de dubbla insugningskanalerna mot golvet. Detta är grunden till den fantastiska sugförmågan och gör Twinner effektiv i alla situationer. Alla ni med husdjur kan skatta er lyckliga. Twinner suger upp hund och katthår från både golv och mattor på ett fantastiskt sätt. Så det är inte en ny dyr dammsugare du behöver, det är ett nytt munstycke och Twinner är det bästa munstycke du kan ge din dammsugare. Den konformade fattningen gör att Twinner passar alla normala dammsugarör. Twinner är faktiskt mer än ett munstycke. Bara genom att vrida munstycket ett varv suger du effektivt upp hår och smuts djupt ner i mattorna. Glömmer man att borstarna är infällda på traditionella munstycken är det lätt att komma ner på golvet och orsaka repor. Twinners konstruktion gör att detta aldrig kan hända. De små glidkuddarna gör att du aldrig behöver vara rädd för att orsaka skador och de svarta märkena som vanliga munstycken lämnar på dina lister är ett bekymmer du inte kommer att ha med Twinner. Har du centraldammsugare? Givetvis blir även denna mycket mer effektiv med hjälp av Twinner. Alla dammsugare får ökad prestationsförmåga med Twinner och alla som dammsuger kommer att spara mycket tid med detta unika munstycke. Inte konstigt med tanke på alla fördelar. Inga irriterande borstar men med dubbla insugningskanaler. Full sugförmåga mot lister och längst in i hörnen. Behöver inte ställas om mellan olika golvtyper. Glider lätt på glidkuddar och ger minimal friktion. Låg profil gör att du kommer åt överallt. Ring TV-shop nu och beställ en svensk kvalitetsprodukt. Twinner original är ett miljövänligt val eftersom den är tillverkad i återvinningsbar ABS.